fyra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 10, 11, 12. 11, 12. Spöket smyger runt Ett spöke smyger runt och hittar på något dumt. och hittar på något dumt På vårat golv, på vårat golv, på vårat golv, på vårat golv, på vårat golv. på vårat golv. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 10, 11, 12. 11, 12. Ett spöke smyger runt, Ett spöke smyger runt och hittar på något dumt. på vårat golv, på vårat golv, på vårat golv, på vårat golv.